Tidningens ena sida är x centimeter. Vad betyder det att den andra sidan är x och därmed 8 centimeter lång? Ska vi titta på. Det betyder att den andra sidan är 8 centimeter längre än den ena sidan som är x i det här fallet. B. Teckna ett uttryck för omkretsen. Så omkretsen, då ska vi ha två stycken sådana här för omkretsen. Och även den här. Så vi har 2x. Och därmed. Och jag kan väl skriva x och därmed 8 där också. Så har jag x och därmed 8. Och därmed x och därmed 8. Det kan vi göra också. Så har vi 4x. Och därmed 16. Så 2, 3, 4. Sen vi har 8 och därmed 8. Man kan göra på det här sättet också. Så har vi 2 multiplicerat med x, det är ju för basen. Och därmed 2 multiplicerat med x och därmed 8. Så ser du också att du får 2x och därmed 2x och därmed 16. Så får du även den här svaret. Det sätt också är ju omkretsen är lika med 2 och sen parentes x och därmed 8. Alltså den här delen, eller längden, basen, och sen den här höjden. Två stycken är de. Så 2, så har du 2x och därmed 8. Nu har du, om du multiplicerar in 2 där, så har du 4x. Och därmed 16. Så det är upp till er, eller till dig, hur du skriver din omkrets.